Jävla bönder. Ja. Jävla bönder, säger jag. Vad för slags bönder? Det är bara ett slag. Ta det slaget. Vad är det du menar? Ja. Det är det där nya som har kommit hit. Hoppet från bygda allesammen. Ja. Vi är nu kommit från den kanten vi har. Ja, men har du sett oss när bor då? De ligger tält i skur utav huntunnet plattor och bölgeblick. Ja, det är nog inte deras skyld att en firma inte har brackplikt upp här. Men vi får vara glad till att vi har ett ställe att huka oss ner mellom slaga. Ja, men de har ingenting här att göra. De har jord hemma. Takgrinn är fullastat av fläsk och puttiter. De ska rafsa till sig lönningsposen. De måste nu nasen hemma. Da. Jag känner dem, jag. Ja. Det är väl lite bättre att dra hem och slänga en gris på grinna. Va? Ja, det är väl lite mer komplicerat än det. Vad du menar med det? Ja, folk söker ju hit för det är arbete här. Jag klagar på bracka till ledelsen idag. Ja. Var glad du har här, brackesan. Det är dem som har det värre här. Ja, det nytter inte. Ser du noen folk godtar hva det skal være? Det er jo bare på Snaufjellet at firma har plikt til å sette opp skikkelige brakker. Ja, men det vet jeg, du er jo det. Hvordan skulle de få bygd noe da? Om ikke vi hadde tak over huet? Men så kommer det så her som ødelegg for skikkelige anleggsfolk. Unnskyld at jeg er til, sier de. Unnskyld at jeg... Ja, jeg fikk anvist brakkerom her. De stuer fullt så det buler ut. Ja, du får komma och sätta dig. Du är ny i träden, skönjer jag. Ja. Du har inte tillfälligtvis garsbruk också? Garsbruk? Ja, far min har ett småbruk jag kan ta över. Du ska lägga dig upp pengar då. Bli bonde. Pengar går hem åt dem, till kärringa unger. Du kan inte leva ta ett slikt bruk idag på 50 mål. Åh, inte det? Det finns större bruk de inte grejer sig på. Det är moms och regnskap. Det blir bara slit och gäll. Ja, det har varit det stusslig uppe i bygda. Det är inte något grannelag längre. Nej, tiden förändrar sig, skönjer du. Du kan väl ta något arbete åt uppe i bygda? Far min var lösarbetare åt. Jag började som hantlanger när jag var färdig med skolan. Tjänte 4 kronor timmen. Nå er det uro å få noe arbeid i bygda. Han reser far din også? Nei. Han er 80% ufør. Vet dere, ulike ved et kraftanlegg på Vestlandet. Han bora i en gammel salve. Fikk steinspruten over seg. Ja, det har vært mange munner å mette. Ja. Det har vel det. Ja, du får ta den køya der. Skap her, det er skapet ditt. Det er for gærlig hvordan folk bor her. Ja, fytte rakkeren. De bor i skur, tar hundt og nytt plater og bølgeblad. Ja, de gjør det, ja. Vi må gjøre noe med det der. Det er klart at vi må gjøre noe med det. Ja, jeg skal bare ut i bilen og hente kofferten, så får vi prate om det. Gjør det. Ja, fint. Jævla bønner. Nei, men hold nå kjeften på deg, du da. La oss spille et slag kort.